Vänta. Oj, jag är ju handikappad. Ja, kom igen då. En till. Vad ska jag säga då? Vad har du gjort? Vad har jag gjort? Jag har köpt ett nytt tält, ett Hilleberg Enan. Första gången jag tar den i påsen. Så jag ska sova här i natt. I bakgården hos brorsan. Instruktionerna lägger vi åt sidan. Det ska nog gå bra det här. Och om jag vet rätt. Ja, då har ju förkunskaper om Hilleberg förut. Och om jag tänkte visst komma till det. Och om jag kan det här rätt så kommer jag behöva minst en pinne när jag tar två. Oh! Det är andra pinnar mot dem jag har på mitt förra Hilleberg-tält. På enan. Enan har andra. Det här är de här... vad de nu heter. Y-peg. Va? Y-peg. Y-peg. Heter de här Y-peg? Nej, det är X-peg. Kan vara så. Y-peg är de jag har. Det är X-peg. Jag vet inte vad de heter så. Lättare. Fast det snöre på. Det har jag inte på min andra. Vilket ett helvete när man tar upp dem. Så att det är egna. Ja, det kan jag göra. Ja, 2 pinnar alla har. Tältet väger brutto med alltihopa 1,1 kilo. Netto 900. Då är inte de inkluderade. Och packpåsar. Läs mer på hilleberg.se. Va? Läs mer på hilleberg.se. Jaha, precis. Läs mer på hilleberg.se. Du hittar en länk här, kanske, om jag vet hur man gör sånt. Det var ju fel hörn. Va? Det var ju fel hörn. Fel hörn? Ja, Det är hörnet. ja det är perfekt. Här uppe. Jag kanske har någonting som rullar här nere också, en liten text. För det vet jag hur man gör. Ja. Det här är intressant med det här fältet, för det är någonting som jag inte är van vid. Det sitter inbyggda stag, vilket förstör idén. Till kortändarna. Ja, vilket sabbar idén som jag hade. Pinnen, tältpinnen, bågen, ihoppackat i, inrullat i där. Så kan man vika ihop den lite hur som helst i säcken. Bara trycka ner den. Men det går inte att sätta pinnar i. Den kommer ju ha den Det här går att ta bort längden. dem. Va? Det går att ta bort dem eller? Bra. Man kan ta ur dem här. Samma sak i andra änden. Vart är öppningen? Det där ser ut att vara bakändan. Det är där den sitter. Den här. Ta för vana att sätta fast allt i något tungt, som till exempel en ryggsäck. Ja, ryggsäck. Men ryggsäcken är där inne och urpackad. Så det går inte. Men i den här änden så finns det de här som de brukar ha. De här krokarna. Och där de brukar demonstrera. Nu blåser åt det hållet så jag sitter rätt bra här. 2 pinnar, 2 öglor. Jag fäster bara ner då. En fin bra vinkel. Inte så noga nu. Förböjda pinnar. Ska vi se, här har vi en kopp. Det behöver vi mata in från andra sidan. Här står den. Jävlar vad böjd. Jämföra. Tjockleken. Ja, jämföra. Jag tror inte det är någon större skillnad på. Ja, dina är tunnare. Vad är det för material? Aluminium. Det här är Duck Featherlight NSL Green. Säg inte med skit. Jävlar vilken böj du har det. 2 stycken är det. Ha? Det blir ju platt tak. Eller ja. Ja, jo. Ja, jag matar väl in den här. Och den här ska gå rätt ner i koppen nu. Om jag fattar rätt. Så ska jag... Så, då hamnar den i den där lilla koppen där. Lädergrejen eller vad det är. Nej, det är ingen läder. Det är något syntetmaterial. Och då matar vi igenom. Tar den här koppen. Stoppar i den där. Den där lilla koppen här. Trär igenom där. Hamnar en liten slida på andra sidan. Och sen har du en kopp här. Sen när den sitter i där. Då drar du bara i den här.
tills den är tight. Enda justeringen vi behöver göra på själva bågen. Säger jag som aldrig har satt upp det här. Nu ska vi ha 2 stycken nya pinnar. Eller markpinnar rättare sagt. Hur ser de ut? Ser ut så här. Väger typ ingenting. Det är väl titan eller aluminium, vet inte. Då tar vi tag i de här 2 nya ringarna. Gör vi sådär. Kan man efterjustera de här sen. Vinkel 45 grader ner i marken, hela vägen ner. Så man inte snubblar på dem. Eller trampar sönder dem som böjer sig. Det som är kvar nu är ändarna som ska spännas ut. Och sen så har vi sidosnörena. Staglinjerna. Staglinor, ja så heter det. Så har vi en pinne till. Och den där ska vi korta ner lite. Ja, vi kan ha en så, det blir bra. Kör vi ner den. Sådär. Så jag får efterjustera lite här. Och den här. En slackduk. Jag tycker inte om. Hilleberg tycker att man ska ha de här i längsta läget när man packar ihop. Det gör att du har möjlighet att justera och sätta den där du vill. Snabbare att sätta upp Utan att behöva greja där. Så om du har ett hål, det funkar inte här bak men det funkar jättebra här. Då kör du bara ner den där. Och så efterspänner du med de här för att få rätt längd. Nu vart det ju väldigt nära men bara för att demonstrera. Och den här ska inte spänna så att du börjar deformera pinnen, fältpinnen där. Och de här funkar ganska smidigt. Det är ett litet lås. Den går igenom knuten där, går igenom här. Och släpper man bara, det är friktion. Om du släpper så har du justering. Så nyper den. Gör vi en sån där på andra sidan där också. Så påsen tom. Sista pinnen. Ja. Och de här ska man sätta rakt ut. Inte sådär eller sådär. Man kan göra, om sätter hård vind från något håll så att det blåser från ert håll och hitåt. Så kan du hålla emot så att det inte liksom viker sig. Men ursprungsläget är rakt ut. Då sätter jag den lite på sniskan, slipper hålla på i gräset. Eller i höga gräset. Åh, det har varit tungt. Och nu är det lite slakt så här. Sånt här tycker inte jag om. Så jag tror vi kan spänna den där. För att få... Jag vet inte. Står det snett eller? Det är inte rakt. Om man kollar linjen. Det ska vara en rak linje sådär. Och justera det. Och ska vara en rak linje sådär. Om du tänker dig snörena ihop med den här ska vara så att det blir ett kors. Och så blir det när man sätter upp ett tält första gången och man inte riktigt vet vinklarna och grejer på det. Hitta den. Dit. Det är sidosnörena nu tror jag. Om man vill så kan man sätta dit grövre snören. Och grövre pinne. Linor. Snören. Ja, linor, stagsnören. Eller en lina kanske. Ska vi öppna upp? Det brukar falla upp lite. Den här kan man ju låsa med ja, precis. den där och den här.
Och så rullar vi undan den här. Filmar du? 55 liters ryggsäck, nu är den inte packad men i storleksmässigt, den får ju plats där utan problem. Om man stoppar in ännu längre. I stort sett hänger hela innertältet i. Jag vet inte om du ser dem där uppe. Ja, vi öppnar upp och tittar in. Fin öppning, kan man ju sitta här rätt gött. Om det är dåligt väder sitter man här. Så kan man laga lite mat där. Slipper man ha taket i vägen. 450 gram. Lite litet kanske. Storlek? För en del. Jag är 1,86. Så tar vi av oss skorna. Ställer dem där. Ja. Fötterna. Ja, nu har jag. Okej, nu har jag lite utrymme kvar uppe vid huvudet. Och det är lite fotutrymme kvar. Och jag var 1,86. Så att jag kan ju sitta här inne. Nu sitter jag ju upprätt på ett liggunderlag. Och jag får ju fortfarande, man kommer emot lite grann så där när det slopar ner, men 2 fickor. Man kan till och med göra lite mat där utanför. Här kan vi laga mat där. om det regnar. Justera ner den där lite grann. Om man lite tag så det inte regnar in i innertältet. Jag vet inte, ventilation brukar vara ganska bra i Hilleberg-tält. Det är ju mesh rakt igenom. Och så är det ju fortfarande utrymme under så här. Under duken. Det är det som är skillnaden mot Black Label. Då blir det ju så man kan lägga snö på. Det här enan är Yellow Label. Hilleberg har Yellow, Red, Black. Det är de tre. Sen har de någonting som heter Blue Label. Men Blue Label är grupptält och basecamp och liknande. Men om de där andra 3, då är det här ett Yellow Label. Den här finns en som heter Acto. Acto är en äldre generation. Men det heter Red Label, så att det är grövre material på ytterväv och så vidare. Samma innertält. Istället för en pinne i vardera i fotänden och i huvudändan, de där små, så är det 2 stycken istället, så att du får en bredare fot. Det är väl i stort sett det som skiljer. Sen är det vikten då. Acton är 500-600 gram till någonting, kanske mer ändå. Jag tror den är 1,7 eller 1,8 kilo i bruttovikt. Som enmanstält i lättviktsvandring så tror jag det är rätt nice. Fortfarande ute. Man kan lägga 2 stycken hit också. Man kan ju plocka ur innertältet. Släppa på de här. Och plocka ur hela, så har man bara ett litet skydd. Du kan ju även plocka ur det här innertältet och ha ett mesh innertält. Som finns som tillbehör till det här. Och då är det bara mesh. Ja, men jag tror det är bra. Nu kommer våra mat. Så nu får vi pausa här. Har du pausat? Nej. Så han filmar fortfarande i gräset. Gött! Vi ska käka pizza nu. Här ska jag sova i natt för övrigt. Nytt tält, nytt liggenlag, ny sovsäck. Jajamensan.
Det är blött. Det gick ju snabbt det där när man fick bråttom.